CC 127 första. Varsågod och börja. Ska du börja? Kajsa har fått en stroke. En mamma som jobbar på och lever ett väldigt hektiskt liv. Satan, jag glömde hela modellen. Ja, jag hämtar den. Är det en inne på? Jag vet. Vad det? Hoppar över bland annat två. Kärleken till sina barn. Ser inte vad det är hon mister. Vad är mamma? Hon har redan åkt till jobbet. Skulle inte hon lämna mig då? Och trots att hon till och med får en stroke som en sorts varningssignal. Och... Mamma, vad är det? Sluta prata konstigt. Den här serien handlar inte om en kvinna som har fått stroke, men det ger en extra komplikation i relationen mellan Kajsa och hennes två döttrar. Jag kan inte komma ihåg allting hela tiden. Kom hit så får jag skjutsa dig istället. Men då blir det bara en. Nej, men sluta tjafsa nu, kom hit. Så låter hon sig i och för sig åka iväg till Thailand för i tro om att det ska bli någon sorts rekreation. Hon säljer sitt hus, ska bosätta sig där, lite överilat men ändå. Men hamnar i ett läge där hon inte kan hålla sig ifrån att återuppta projektet. Hon älskar nämligen att arbeta. Hon jobbar och jobbar och jobbar och fortsätter att jobba i Thailand. There I was completely wasting, had a working down. All inside it's so frustrating as I drift from town to town. Helt fantastiskt. Jag kan tänka nästan varje dag. Vi har ju varit oavbrutet här på denna strand som inte är bebyggd, men som är just det här fullständigt ödelagda. Alltså det är där, vi är där vi är. Det är inga blue screens, det är inte några scenografier, utan det är på riktigt. Sen har de byggt bungalowby, men det är verkligen, det är så mäktigt och så fantastiskt. Det är dubbelt upp att få vara skådespelare i ett sånt här läge.